Ja, så är det nu. Man ska vänta 10 minuter så att det får sugas in i träet. Och nu har det då gått 10 minuter. Ska se om vi får dit de här igen. Ska se, jag tror faktiskt det är lättare att lägga den i. Sådär. Jag tror inte det blir bättre. Helt okej. Så då var det ganska bra att jag gjorde strecken där i alla fall. Sådär. Då tar jag penslar på resten. Det ser nästan väldigt bra ut. Jag tror den ska lite ner där. Nu är det inget av det här som är high-tech. Men nu är det ju faktiskt inte särskilt mycket kul med att se. Jag plockar loss skruvtvingarna på det här. Jag vet inte om det nu var så att skruvtvingarna så att jag fick bort dem. Det hade ju kunnat vara lite kul i och för sig. Så där får man se här att det är alltså fullt med lim. Så det där, det tror jag faktiskt det kommer att hålla ihop. Tror att det blir bra. Ska jag ha lite lim. Jag måste maskera det här lite. Så att vi inte limmar fast den där listen på det här. Det ska den inte bli än. Först ska den bara formas efter den kurvan som är här. Och sen ska den ner och hyvlas. Eller slipas ska den säkert bara. Och sen ska den limmas dit. Och så ska vi ha en sån här. Och en sån här. Så ställer vi den där. Och så sätter vi en tving på den. Och så trycker den in den där. Vi ska nog ha en lite längre in där också. Och sen så böjer vi in alltihopa. Där. Nu har vi den här kvar. Det blev inte så mycket film när jag satte dit den där. För att vi råkade filma på fel ställe. Men i alla fall så kanske det kan bli lite mer film när vi plockar bort den. Ska se här.
gick det ganska smidigt att få bort den. Vi bara har bort all tejpen här också. Anledningen till att jag inte limmar på den nu, det är för att jag vill kunna plocka bort den och hyvla till den så att vi kommer ner på samma nivå eller dimension som den där, och att vi kör den här kantfräsen och fräser av kanterna. Och sen så ska den ju också slipas här vid så att vi kommer ner i samma dimension här som vi har där. Så jag ska plocka bort den här helt nu. Och då har vi faktiskt hela en. Där. Och så ska vi köra fräsen på den. Jag har en ekplanka här. Där jag ska ha de 2 bitarna som är där. Och jag tänkte jag skulle försöka och se om jag kan få den här sågen till att såga mellan de där 2 strecken. Det ser ut som om att det gick alldeles utmärkt. Då ska vi bara hyvla till dem. Då ska vi se här. Nu har den här sista listen fått sitta i spänn här över natten. Så jag ska ta och släppa på de här tvingarna här och se om jag kan få det till att passa. Ska den bara plockas ur eller skruvas ner. Och så ska den sågas igen på nedanskanten också. Och sen så ska den upp igen. Ja, jag tror det är tillräckligt bra. Ja, nu har jag hyvlat bort det här överflödiga och jag har sågat ner den, om man säger så, att den håller en jämn tjock eller en jämn höjd hela vägen. Där är lite inpassning sen att göra. Att ovanpå den här, där ska det då ligga 3 lager sån här eklaminat. Ovanpå det ska det bli lite bredare. Eller den blir lite bredare än vad de här är. Kanske, jag vet inte, 10-12 cm eller något sånt här. Så det är någonting. Det ska ligga ytterligare en list precis här utanpå det där. Så att den kommer upp, eller så att den kommer upp här och så går ut en liten bubbla så att man får som ett bra handtag här under. Och den kanske går ut, jag vet inte, 25 mm eller något sånt här som den ska gå ut där.
Och de här 3 lagerna med sån här laminater ska jag fortsätta liksom hela vägen runt här. Ska jag följa hela vägen runt här, uppe på det här också och bort på den här trekantiga ekgrejen som jag satte dit där. Så nu är det väl i princip bara att sopa ihop den här sågspånen, eller huvudspånen. Det var dock en sak som jag tänkte på när jag, vi ska se här. Vi hittar en bra huvudspån. De här huvudspånen, de håller ju kanske, kan det vara, låt oss säga, 10 millimeter, kanske 2. Men man ser verkligen, om man säger här, eller det är knappt man ser var de är limmade någonstans. Men det är ju inte så där så att de går sönder i limningen, utan de går sönder i bredvid. Så jag är ganska säker på att limmet i sig, det är betydligt mycket starkare än vad träet är. Så det var lite intressant, tycker jag. Här är ju en som man ser bättre. Ja, det var bara en reflektion. Så nu kan jag liksom börja sopa här. Så där, och då var det också borta. Den här trekantiga ekbiten som jag sågade till, den hamnade ju här vid. Och jag tänker att här, eller varför jag ville ha den, det är för att jag tänker att här någonstans så ska det sitta avlastare som kommer från revet från segeln och sådana här grejer. Det kommer den här kicken och så vidare. De tänkte jag skulle sitta här, och likadant på andra sidan. Däremot när jag såg den här trekantiga tårtbiten så blev den lite grann, den kändes lite konstig. Men jag har låtit den vara så länge. Och man skulle ju kunna, om man säger, göra det lätt för sig, bara såga av den, följa den kurvan som är där. Men så kom jag också på att man skulle kunna gå in så här och så låta den fortsätta. Och så göra några hål här för att stoppa i såna här, vad heter det, nagelpinnar. Jag vet inte, jag får fundera lite mer på det. Men det är i alla fall den här trekantiga ekbiten, eller tårtbiten, eller vad vi ska kalla den, kilen, skulle jag nog vilja säga. Hej! Hej du! Hej du, Liv! Hej! Hej, är du här och inspekterar? Är du det? Mm.